slösa inte bort din korthet till ingen nytta. Ja, så jävla mycket luft kvar där i kinderna. Jaha, Göran har något viktigt att säga. Det är inte efterlysning, men säg det nu, Göran. Nej, jag skulle ju vända mig till alla er goda krafter och goda medborgare. Ni som vill hjälpa polisen och sätta åt dem här. För det är väldigt allvarliga brott. Nej, vänta. De här har zonat sina brott. Vi pratar om militanta veganer. De som planerar nya brott. Och planerar nya brott. Hjälp polisen i den kampen. Okej. Jag håller med. Nu ska vi tala om Fäbodjäntan. Nu har vi kommit till kulturblocket, mina damer och herrar. Fäbodjäntan var den första något mer påkostade svenska, eller lite mer påkostade svenska porrfilmen. Den fyller 20 år i år. Vi ska börja med att titta på några av filmens centrala scener. Monica, var någonstans har du hittat den luren? Jag har ju sagt, en vikingagrav. Du kom, efter några stötar så kommer du slänga dig på närmaste varelse av manskön och knulla. Och det spelar ingen roll om det är en tjurkalv. Och varenda kvinna kommer göra precis likadant. Både din mamma och missionären av varenda en. Välkomna tillbaka. Det fanns ännu mer centrala scener i den där filmen. De har vi besparat er. Det är i alla fall en stor ära för mig att få presentera mannen som gav oss Fäbodjäntan, producenten Sture Sjöstedt. Välkommen in. Du, ja, där... blir man påminna om gamla synder. Ja, hörru du, den där korvscenen, det var inget för veganer. Nej, jag tänkte det var väl därför jag har tagit den, förstår jag. Vad kom du på idén med det där hornet? Ja, det var nog så att jag har alltid varit väldigt intresserad av vikingatiden. Jaha. Och så någonstans, jag kan inte komma ihåg riktigt vad, jag tror var på museum när man hade en utställning av vikingagrejer, va? Mm. Så såg jag en gammal oljemålning utav en valkyria som stod och blåste i ett horn. Hon var blond och vacker. Ja, ja, och sen... Och då tänkte jag så här, det här är ju faktiskt, här kan man göra någonting av. Fäbodjäntan till exempel. Ja, ja, precis. Ja. Och det blev det. Du, men det var ju långt innan den blev klar. Ja, hur hittar du en regissör till det? Jo, jag har en gång i New York som heter Joe Sarno. Mm. Som har gjort allt mellan himmel och jord i filmväg. Och bland annat en hel del porrfilmer. Mm. Men tyvärr alltid lågbudgetfilmer som inte har varit särskilt mycket klass på överhuvudtaget. Nej, nej. Men jag tänkte att nästa gång kommer över till New York så jag snackar med Joe. Okay. Om han tror att den idé som jag har, idén... Min idé var alltså att den här flickan skulle blåsa i hornen och alla tjejer i Mils omkrets skulle bli stöttkota och la kar. Mm. Och han föll för idén. När vi snackade igen, när vi spådade igen hit och dit, och så sa jag okej, okay, vi gör filmen, men vi ska göra den i Sverige, vi ska göra den uppe i Orsa-trakten, för det är så vackert. Där brukar Ingmar Bergman köra sina filmer. Ja, det låg ju nära till hans. Det låg nära till hans. Får jag fråga, var hade den premiär? Den här premiär i Orsa. Ja, hur gick det då?
Ja, vi slog ju borta med vindens rekord förstås. Ja. Det hade visst varit då i 10-15 år, jag minns inte. Det är visst oslagbart fortfarande. Jaha. Hur mottogs filmen av kritiken? Ja, det var väl lite si och så. Affe Montan var väldigt hygglig mot den, måste jag säga. I Expressen? Ja, i Expressen, ja. Han var hygglig mot den. Men du vet, man får inte i allmänhet recensioner på sådana här filmer, va? Nej, nej. Utan det är publikens kärlek som är hans belöning då. Det är pratet med mun till mun, va? Mm. Den där korvscenen, jag vill återkomma till den. Jag tyckte inte om den, jag vill inte göra det, men Joe vill absolut göra den. Så, okay, det var Joes grej. Du får göra den, men då ska du äta upp korven till middag sen. Gjorde han det? Nej, det gjorde han inte. Ja, har du några korta ord? Vi har väldigt ont om tid. Vad kan du säga om dagens film? Om dagens film? Om dagens svenska film. Jag tycker den faktiskt är väldigt bra. Ja. Jag har inte sett så många av dem, men jag ser ju en del, va? Jag försöker gå på bio på gång i veckan, va? Men det produceras ju så lite svensk film, men de som görs är överhuvudtaget, tycker jag, väldigt bra. P-rullarna? Nej, Ögat här till exempel. Nej, men P-rullarna, hur är de? Ja, jag ser ingen P-rull nu för tiden, va? Finns det P-rullar nu? Ja, jag tror det. Det finns kanaler som bara sysslar med sånt. Menar du det? Det? Ja. Det måste vara en bra affär då, tydligen. Ja, förmodligen är det. Det var oerhört vänligt att du kom hit, Sture. Vi skulle ha haft en tårta, men det är ett lågbudgetprogram. Du vet hur det är i den här branschen. Och jag säger till er där hemma, där är ni, ja. För er egen skull, och nu menar jag allvar, missa inte detta program nästa fredag. Tack Sture, tack Göran, tack alla andra som är. Tack publiken och orkestern. Och tack för att